när man ursprungligen då dels ville försöka lösa tillgången till vård och dels försöka minska hälsoskillnaderna mellan befolkningen eftersom vissa grupper mår bättre än andra och sen då stävja kostnaderna, så är det stora problemet att den reform man då har planerat hänger väldigt dåligt ihop med de här problemen. Hur menar du då? No, om det är så att man syftar till att försöka minska skillnaderna i hälso, liksom befolkningens hälsoläge. Det vill säga där vi har en del människor som har en ganska dålig hälsa och andra som mår väldigt bra. Så då innebär det att man måste komma åt de faktorer som gör att människor mår dåligt. Det vill säga att du måste försöka åtgärda då liksom de bakgrundsfaktorer som finns. Som alkoholbruk eller arbetslöshet eller fattigdom eller andra. Och de problemen löser den här reformen inte.